komma upp här någonstans. Kommer du ihåg vad autopilot och sånt där satt någonstans? Ja, vänta. Du kör in ett moln. Ja, autopilot är väl... Den där, du är lite, precis, lite till höger där. Det är autopiloten. Ja, okej. Okay. Den kan du, antingen kan du koppla bort den där, eller så tar du på styrspaken här, lilla knappen där på höger sida. På höger sida, ja. Nej, den är lite mer på sidan. Ja, där, den. Ja, det är autopiloten. Och trycker man en gång så kommer det att pipa, trycker man två gånger så försvinner pipet också. Okej. Okay. Ser vi när vi ska gå ner här sen då? Du kan ändra skalan där på, uppe på EFIS-panelen. Om du tar upp handen lite till höger. Ja, okej. Okay. Där i EFIS-panelen. Då ser du att det är olika skalor där. Det står 10-20. Då kan du vrida på den här knappen där så kan du se att du kommer få avlanda på den där navigation display. Nu piper den att du har 10 000, eller 1000 kvot kvar till 10 000. Ja. Du kan sätta upp det till 22 000 här istället, den här i mitten. Ja. Den sätter upp till 22, ja. Okej. Okay. Jag vrider upp den till 22 000.